Det är Lars Åke Gran på andra platsen, men Ove Karlsson är ledningen. Granen och Persson mot Kenneth Fjell. Och sen är det Smith. Ska vi se då, Ove Karlsson. Ja, det är 14 pinnar va? Jajamän. Men han har härligt påslag där framme, Ove Karlsson ifrån Eksjö. Och Kellen hittar lucka på granen och kryper förbi. Och det är lite pipa på Ove Karlsson 2.40. Kenneth Jandahl som utar upp jakta på Ove Karlsson. Roligt att se de här duktiga samåkarna när de kommer, när de liksom letar lucka, smiter förbi och kommer en kamp och sen blir de Såg ut som det hade lossnat. Och det är Karlsson som vinner! Åh jäklar, han vinner ändå hit. Han får lite hjälp av Ove Karlsson över mållinjen. Han flöt ut lite och så hakar vi och granen där bakom. Han fick en fight om han med.